Ja, hej allihopa och välkomna till Gaminggrannar. Idag befinner vi oss på Dreamhack Winter. Ja, vi har varit många gånger på Dreamhack, men den här gången är lite speciell. Ja. Vi har med oss vår kompis här, Sessan, tjena. Som är en streetfighter-kompis till oss, och självklart en vanlig kompis också. En vanlig, vi har vanliga kompisar. Och det vi ska göra, vi ska vara med i streetfighter-turneringen. Andreas, vad är det som är speciellt med den? Jo, att det är den största prispotten någonsin i Dreamhacks historia i streetfighter. 100 000 tror jag prispotten ligger på. Och de har fått hit riktigt stora namn från hela världen. Daigo, Tokido, Mago, Gamerby. Egentligen japaner och koreaner som är de största namnen inom Street Fighter-scenen som vanligtvis inte brukar komma på de här små turneringarna i Sverige. Och det är just Daigo, vi klipper in en bild här, som är liksom den absolut kändaste. Som har varit känd främst när det här klippet The Beast, Evo Moment 37, när han gör en sjuk grej. Ja. Men det är min och Sessan och din också, Emelie, våran idol. Ja, det är ju skittufft helt enkelt. Och er förhoppning här är ju såklart inte att vinna turneringen. Nej, för att det är ju lite för hårt motstånd. Men att få möta Daigo, att någon av er får göra det, eller någon av de andra stora, skulle ju vara så coolt. Kanske få in ett slag eller två. Kanske en idolbild, kanske en autograf, vem vet. Precis. Men vad ska vi göra? Jo. Våran kompis Acke här, som spelar Dota. Ja, Dota 2. Kör ju med sitt lag Alliance, som har gått väldigt bra för. Vann ju den här stora The International-turneringen i USA här tidigare i höstas, somras, slash någonting. Slash. Men just nu är han i Losers Bracket, ska möta Navi. Och det kan bli lite tufft, tror du va, Sessan? Det kan bli tufft, men vi hoppas på Alliance och vi får ett svenskt lag i final. Och vi ska väl träffa Acke och kolla lite hur nerverna känns. Så han inte blir för divig nu när han har vunnit så stora turneringar. Precis, med alla pengar liksom. Så där, Emily, då börjar kändisarna rulla in. Här har vi alltså Daigo himself, sitter här och knappar lite på, jag vet inte om det är en PSP eller om det är en mobiltelefon. Men han har fin sittställning, måste jag säga. Och bakom han här har vi även, jag tror det är Mago, nu ska jag inte lova för mycket. Och bakom Mago så ser vi Sian, står säkert en kebabrulle. Det är faktiskt Sian här som står där till kebabrullen som vann Evo här förra året. Så det är lite kaxigt. Men det börjar dra ihop sig, om 15 minuter så ska du hoppa igång. Och jag hoppas jag hamnar i samma grupp som Daigo just, det vore ju så coolt. Ja, det är inte sant, Sessan. Nej. Jag är i samma grupp som Daigo. Vad är oddsen för det? En på... Jag vet inte vad det blir. Nej, inte jag heller. Har du kollat din grupp eller? Nej. Det blir en glad överraskning att se vilken man hamnar med. Men jag är nöjd med dem. Nu är det så till att så här, inte bli perfekta. Det är väl det som gäller för mig. Eller vad tycker du? Ja. Och hoppa men, in. Man ska aldrig hoppa mot Daigo, har jag lärt mig. Men risken är ju att du blir perfekta. Det är stor risk, svar jag. När man ser på motståndet här så blir man ju lite mörkrädd. De är jävligt duktiga. Men jag har ett leende på läpparna och vi får möta Daigo. Ja, det är bara minuter kvar tills vi ska möta, eller jag ska möta Daigo här. Jag känner mig lite nervös faktiskt. På stream. På stream också av allting. Så att, han är här i krokarna, Daigo. Så här får man alltså köra på streamen då, för de här sitter och sitter mot varandra. Så det är heads up. Hiro ser oss på stream. Ja, vi sminkar Hiro och streamen. Good luck, mate. Has anyone seen Daigo? Yo! Daigo, Daigo inte här. Vart är Daigo? Har en annan kille här med i vår grupp också. Bra nu. USA. Sitter här. För han har en Twitch-kanal. Jag kommer ihåg vad han heter. Jag klipper in namnet här. Så han och jag. Mot Daigo. Där kommer han. Ja, just det. Du är Daigo. Ja. Yeah. Ja, jag har varit här att det. Jo, men vad? Ja, Daigo vann den första matchen i vår grupp. Ganska lätt. Nu är det start min tur då, får vi se vad som händer. Men hoppa inte mot Daigo, det är väl tips nummer ett. Eller hur, Sessan? Hoppa inte. Ja. I got a couple hits.
det är verkligen inte varje dag man får möta världens bästa Street Fighter-spelare. Så det här var en stor ära för mig. Så att ni ska få se matchen här, hur den gick. Och ni får även höra kommentatorerna, vad de tyckte om matchen. Och jag vet ju om att jag är ju inte alls duktig, men det är så underbart kul att möta en så duktig spelare. Så här får ni se hur det gick. Varsågod. Okay, so it's gonna be Daigo versus a chap. We'll get his name shortly. Rather tall fellow. Using that Mad Cat's fight pad, I can see. So this guy goes by the name of Dave. Dave? This is Dave. Is he from Basildon? From Dave, drives a cab, goes to the chippy. White fan man. Dave, all in capital letters. Shoryuken! Button checking. He looks, he could sort of be, wait, hang on, look. He could be related to me, look. Oh wait, let's have a look. Marvellous. He's a bit more handsome than me though, to be fair. Oh, he plays Dudley, look at that. Oh wow! Dudders, mate! Good man. Dago's like, how shall I destroy this person? How shall I connect my super today? Daigo versus Dave. Dudley can be quite a tricky match for Ryu. But we'll see. I don't know. I haven't approved this. I don't know anything about Dave. What's the camera about? Oh, open straight away. With a duck and then a jump in. Oh, three jabs, no confirm. He's going for preemptive ducks rather than waiting for the fireballs to come out. Oh, nice. Meaty forward fierce. Daigo really content to just wait. Oh, gets the crumple. As soon as you notice that the Dudley player is preemptively ducking, the Ryu will just be very happy to just wait and see what you're going to do. Oh, no punish there. Now he's in the corner. A lot of pressure. A lot of stun building up. Oh, nice. Again, you see, you can't just throw out those ducks. It's not going to work. Oh! Oh! I don't know what Daigo tried to do there. Uncharacteristic miss there. But wins it with a jab. Messy games. Ryu win. Who will emerge as champion? Game one, Umehara Daigo. It's really nice to like see people so excited to play Daigo here. You know, he's I think he's got his girlfriend filming the match room. That's one of the cool things about having these sort of players here at these events. Like, it's great for the viewers at home, it's great for the competition. But it's great for like the other players that are involved. You know, the guys that might go two and out, they might go two and two. They get the opportunity to play people like Daigo and Mago and Zian. Oh, the rose throw! Disrespect, and Daigo is not taking that at all. Enraged the beasts. Pick up the pace. Fight. Did you get any games with any of these guys in over the last couple of days, James? Obviously, you've been here for a while. Nope, I was playing Counter-Strike. Your one true love. Yeah. Well, we obviously saw you streaming a bit of Ultra as well. Yeah, hopefully we'll have time to get some in a bit later on. I had a couple of people asking me whether we'll be able to do some exhibition matches on Ultra. If the relevant people are willing, then I'm sure we can, yeah. Awesome, brilliant, that'd be great. YOLO Ultras and Daigo very, very comfortably wraps up that match. I believe that is... He got blown up, but... and they're posing wow, round for the waist, round the waist, you know, that's a bit too comfortable there. Well, he's about twice his size. So I'm going to hold Daigo round the waist. Alrighty then. Oh, can I have an autograph as well? Brilliant stuff. See, I told you. It's great that, you know, people are this excited to see top level players here. Round the waist.
That dude's looking for the phone number as well. Oh, look at that. Another one. He wants the whole nine yards, baby. Never mind the girlfriends. Ja, som väntat, ingen vinst mot Daigo, men det var jäkligt kul. Men efter det fick jag möta den här Twitch-killen från USA, Fishstix. Och det är faktiskt bra, jag vann mot den här killen, så det var kul i alla fall. Ja! Bra, Noi! I cracked under the pressure. Yeah. Good game. Very good game. It was a nice reaction for you. Yeah. Reaction. Ja, coolt. Autograf och en vinst. Och inte allt för dålig mot Daigo. Eller? Nej. Jag hoppade lite. Det första jag gjorde var ju typ att hoppa, så vi sa att jag inte skulle göra. Ja. Nej, det är bra. Riktigt, har du hört? Nej. Så det var ju kul att du gick vidare. Ja, första gången jag vidare i Street Fighter. Ja, jag behöver en break, Emily. Ja, ha, Emily, Street Fighter, en liten paus nu. Ja. Jag gick bra, jag gick vidare i alla fall. Ja. På något konstigt sätt, hur nu det gick till. Och vad har vi här då? Jo, vi har ju som tur att Street Fighter spelas ju här, medan Dota 2 spelar här. Så matchen har precis dragit igång. Det är Loser Brackets final mellan som sagt Navi och Alliance som Ake spelar i. Just nu står det, ska vi säga, 6-1 till Navi. I den här rundan kan man säga. Ja, men det är bäst av fem. Så att än finns det hopp. Det kommer att ta typ 3 timmar ungefär. Så ja. Att, men det är perfekt, det hänger här mitt emellan och vi håller tummarna för Ake så han vinner och tar sig till final. Precis. Yes! Ja, så där. Då är vi klara för idag. Det gick inte så bra sen i Street Fighter för mig. Jag åkte ut ganska snabbt. Men huvudsaken var att du fick möta Daigo. Det var väl egentligen ditt drömmål. Ja, och vi fick autograf, vi fick kort med han och... Ja, helt enkelt en toppen då. Ja. Ja. Vi hann ju inte springa på Ake tyvärr. Han var ju fullt upp. Hur gick det där, Cesar? Torsk 3-0 mot Navi. Hårt, men rättvis säkert. Ja. Ja, så Ake är fullt upp med intervjuer och sådär. Så det får bli en annan gång, tyvärr. Absolut, så vi får prata med honom. Ja. Men ja, det var allt för denna gången. Tack DreamHack och tack ni som har tittat. Så ses vi nästa gång. Det gör vi. Ha det bra. Peace. Ja, ni kanske undrar vem som vann turneringen. Och inte helt otippat var det ju såklart Daigo som tog hem det hela. Här får ni se den sista finalmatchen. Ha det bra allihopa. Peace. One Dragon FADC Ultra away. Oh! He gets it! I can't believe it! Daigo! Daigo! It's your 3-1 over Gamer B. What? Oh, amazing! Every time! Ooh, just hit! That is crazy!